Yeah! Kommer det koncept här i mot? Nej. Han vill ju inte göra det, bara den som gör den här. Utan den sista bara. Jag tycker det är kul att ha en live-avslutning, ja. Formen där. Vad var det efter en var det han? Tror du att efter breakdown? Ska det gå rätt i gitarrskjort då? Ja, det tog den då. Är det 2 gånger med refrängen då? Ja, okej. Jam sessions, don't miss it. Moro? Ja, jag flinke.